Ser ni bakgrunden bakom oss? Det liknar inte där vi brukar vara. Inte en småländsk insjö, utan liknar mer västkusten, typ Orust. Och vad gör vi här? Jo, vi ska fiska makrill, som så många av er har sagt att vi ska fiska. Det liksom bara luktar makrill i luften. Ja, jag har. Det är grisar! Det är gris! Jag slåss om det. Förlåt makrillen. Det är ett helt stim! Och de hugger! Det här är sjukt! Det är sjukt, det är flera hundra! Traila i västkusten här, Tobbe. Spännande alltså. Inte varje dag man trailar i Alumacraften i saltvatten här. Det är nästan som man blir lite orolig här. Men det går nog bra. Vi är på Orust och det här känns riktigt som västkusten. Det liksom bara luktar makrill i luften. Det här är jag inte van här med i Småland. Det är så här vita hus, det är backar, det är sådana kopparfärgade tak. Jag kan bara känna mig att vi ska gå ut och dra makrillar nu. Det kommer vara så himla kul fiske. Och det var typ, jag tror det var typ 15 år sedan jag var ute och drog makrill sist. Det känns kul. Kul att ni kommenterar att vi ska fiska makrill och sen så att vi kan göra det också. Jag har precis varit och parkerat bilen här. Vi har trällt i båten. Och nu ska vi gå till våra kompisar, våra hjälpreder, för att hitta makrillen på västkusten här. Här har vi då Linus och Axel som är västkustproffsen här. Jag och Tobbe har inte så bra koll på det här fisket, så vi fick ju ta till hjälp, va? Nu har vi kommit ut utanför själva hamnen här. Och i bakgrunden här så har vi Kärringön. Och nu ska vi åka ut ungefär 7 sjömil, eller vad var det? Ja, det var någonting sånt. Till ett fläskberg. Ja, vi ska åka till ett fläskberg och det är liksom, det låter ju grisigt, så att vi hoppas på fläskiga fiskar där då. Så vi har en bit att köra ut nu, men det kommer vara värt det. Säger Axel i alla fall. Förhoppningsvis, vi får se. Efter 30 minuters båtåkande hoppas vi nu att vi kan få några makrillar här ute på det här fläskberget. Så bara fläskmakrillar. Så har jag en 200 grams tyngd här, en makrillhäckla och sen mitt gäddspö. Så tar vi bara och sänker ner här. Och sen så sänker vi ner långt, ungefär 100 meter här. Och sen börjar vi veva och sen hoppas vi att det bara smäller till här. För det var som sagt, det var 10 år sedan ungefär jag fick en makrill. Så det känns som det är dags att ta en till nu. Vad fan? Ja, jag har. Ja, vad den drar! Jag släppte ju bara ner, sen blev det slacklina. Undrar vad hände? Tobbe! En makrill! Han inte ens släppa ner! Det gick snabbt. Så Fin den är! Är det så här lätt att få makrill? Fin makrill, den här kommer vi lägga livelen och sen så tar vi hem och äter den. Fy fan vad gott detta blir. Nu är vi när jag taggar på att ta lite mer. Det känns som... tror du jag är? Jag har inte ens börjat fiska än. Nu är det min tur att släppa ner här. Jag är så taggad nu. Jag vill också ha makrill. Jag har aldrig fått typ. Gäller att ha bromsen i botten här för att nita dem. Kom igen, hugg nu små makrillar. Hugg. Nej, jag har den. Jag har flera. Oj, titta vad de fightar. Ja, det hugger. Nu kommer alla måsar också. Det betyder att det är mycket makrill i närheten. Där kommer den. Och den är fin, Tobbe. Jag kan säga att den här makrillen är mycket starkare än en abborre. Och titta vad fin den är i färgen. Riktigt så här lamorerad. Och nu är måsarna galna här. De känner att det är makrillar på G. Ser ni hur grön och fin den är? Det blir mat för en gångs skull. Vi gör en catch and cook på dem. Edvin, vad säger du om det? Det gör vi. Jag är hungrig nu, så vi åker in. Så vill ni att vi ska köra en catch and cook på dem, se till att trycka på gilla-knappen. Och om ni inte trycker på gilla-knappen, då kan ni inte se det. Då blir det så här block. Nu kan ni inte se videon mer. Det stängs av när vi ska börja tillaga dem. Så ni måste trycka på gilla nu. Jaha, vänta. Jag hade något. Det var någon som var där. Jag har fisk. Jag har fisk. Nu har jag också fisk här. Bara smackar det till. Jag undrar. Det kan vara flera. Är det lätt att fiska makrill, Edvin? Det är lätt när det är svårt. Nej, men alltså om man hittar dem så är det inte svårt. Och det är många. Det är helt fullt. Det är 78 stycken nu. Det är fullt. Men de var små. Vadå små, Tobbe? Du är också liten. Kolla. Första makrillarna i Sverige för mig någonsin. Oj, jag har fått en i Norge innan. Och nu bara pumpar jag upp de här. Den här var lite större, de andra var så himla små. Så de här lite större sparar vi och de mindre släpper tillbaka. Titta vad fin den är. Ser ni huvudet här, färgen? Är så fin färg, den här ska bli god att äta.
Släpper vi ner igen. Nu ska jag ta upp en ny full häcklar. Åh jäklar Tobbe! Det bara small! Han tog med droppet! Det är asmånga tror jag. Åh, det är turbo i de här! Jag gäddspöre fightar ju! Seriöst alltså, för de drar! Det här är sjuka turbofiskar. Jag gäddspör liksom och det fightar. Det här måste vara många på nu tror jag. Den förra var liksom lätt om man jämför med det här. Jag liksom hann inte... Oh, det är grisar! Det är gris! Är det det? Ja, det är flera stycken. Det är asgrisiga! Oj, jäklar vad stor! Kolla den här nere. Det är ju typ 1 kilo. Kolla här. Alltså, de är inte små. Grymt Edvin. Ja, Tobbe. Vilken makrillfiske vi hittat. Jag kan inte ens hålla upp då. Det väger flera kilo här ju. Alltså, titta på den här makrillen. Det är inte liten. Det här var ju kul. Jag fick jackpot. Jag fick en på varje krok. Shit, den var också fin. Till och med en på pirken. Så jag har 1, 2, 3, 4, 5 har jag på just nu. Men det var en på 6:e kroken också. Så 6 stycken full pott. Det bara hugger. Alltså jag trodde inte vi skulle ha så här kul makrillfiske. Vid första stället bara stanna och släppa ner. Bara drrrr. Helt sjukt. Man blir så himla fiskesugen. Tack så mycket för att ni ser att vi ska fiska på västkusten. Vad kul detta. Detta måste vi göra fler gånger, Edvin. Lätt alltså. Den här behöver vi inte, så den slänger vi. Hej då. Oh shit. Nej! Den blev uppäten. Tobbe var de attackerar varandra. De slåss om dig. Och så blir det slagsmål, målslagsmål också. Ah, fy. Schysst Tobbe. Förlåt makrillen. De blir glada i alla fall. Ska vi se hur många sekunder det tar här innan jag får makrill då. Vi startar räkneverket här. Släpper ut rätt sakta då, men de är nära båten, makrillarna. Jag har... Det tog inte många sekunder. Det här fisket är ju helt sjukt. Kolla, de hänger efter. Alltså jag hade följe på makrill. Jäklar vad coolt alltså, de kommer efter och jagar under båten här. Ja, alltså stimmet är precis under båten. Han bara jagar som värsta... De är helt sjuka här. De är under båten nu. Det är ett stim, Tobbe. Det är ett helt stim. De hugger. Det här är sjukt. Det är sjukt, det är flera hundra. Axel och Linus, de är inte bara bra på att fiska på västkusten och visa vad makrillen är. Utan Axel har faktiskt varit med i finalavsnitten av Sveriges yngsta mästerkock. Så han är så himla duktig på att tillaga mat. För 2 år sedan så gjorde han en Captain Cook på abborre. Det blev så himla gott med oss. Så nu ska vi åka hem och sen ska Axel tillaga makrillen som är fångat idag med, han säger att han ska göra någon makrillpasta. Så det ska bli spännande att äta. Så nu kör vi raka vägen hem, för jag börjar faktiskt bli riktigt hungrig. Feta båtar och prylar för en kille. Allt är custom och kostar 1 mille. Dundrar över fjärden i 40 knop. Det hänger i luften, vi kommer dra stort. Nu är det äntligen dags för middag här. Och vi 3 ska hjälpas åt att göra en god makrillpasta här. Som är Axels recept. Jajamän, så nu ska Tobbe visa sina knivkunskaper. Hur man filerar en sån här rackare. Har man bara ett snitt här. Och det är som att skära i smör, makrill. Och sen så vänder man kniven. Och sen så är detta inte den bästa filékniven. Men så skär man bara så här jäms med benen. Så får man en fin filé här. Klart. 2 fina filéer här. Du är ju bra med kniven, Tobbe. Jag är van att skära fisk. Skär jag bort de här bukbenen. För man vill ha så lite ben som möjligt i den här chilipastan. I makrillpastan menar jag. Du, gör ingen chilipasta till mig för då tänker inte jag äta. Men du gillar ju stark mat. Jag hatar stark mat. Och titta vilken fin filébit det blev här. Ska jag posera med den. Hushållspapper, sen ska vi tvätta rent den. Så här, så den blir torr. Ena sidan vänder man på den, likadant på andra. Här är inga ben, här är inga ben. Men i mitten så är det en benremsa. Så det ska vi skära bort nu. Skär jag bara jäms med så här hela raden. Dum på ena sidan, bensträngen och sen så här på andra sidan.
2 stycken helt benfria filéer ska vi göra det på de 3 återstående filébitarna. Nu är Tobbe klar med filéandet här, så nu är det dags för att skära upp grönsakerna. Och såklart så fick jag den roligaste uppgiften här. Jag fick hacka lök. Nu ska jag hacka lök här. Så det, ja. Nu är det dags för Edvins lökskola här. Häng med nu, för det här blir proffsigt. Dela den, lägg den ner, hacka så här. Finhackat ska det vara. Hela bordet skakar. Okej, det här kanske inte blev det bästa, men man får vara glad för det man får. Men bara gör så här. Det är inte så noga, det är bara finhacka löken. 3 stycken vitlöksklyftor, hacka dem fint. Hacka fint, men inte så fingrarna åker med. Dags för moroten, men det är inte jag tillräckligt bra för, så Axel här, han får visa hur man gör, för jag kan inte. Nu ska jag skära den här i bolognese, och det är när man skär den i små kuber. Här har vi ett proffs, det ser jag. Varför gjorde inte du så, Edvin? Jag vet inte, Tobbe. Men nu är det någon som lär mig här, så nästa gång kanske. Nästa gång vi har kanske mött tacos eller typ mörtpasta eller någonting, då kanske jag kan göra så. Då var det dags för selleri. Och nu ska jag hacka den här bolognese. Jag menar bourgognese. Nu gör vi så här, bara smacka av med den, så kör vi en halv här. Så kör vi såna här strimlor här då. Så hackar vi. Fiskansvarig är tillbaka och nu ska vi skära den här i lagom stora bitar. Ungefär den storleken. Dam. Nu ska vi koka pastan och sen ska vi lägga ner grönsakerna i en stekpanna och göra så de börjar svettas. Efter det ska vi 2 stycken filésardeller som är faktiskt fisk. Och sen ska vi ha i rivet citronskal och lägga i sån här passerade tomater. Sen ska det koka ihop ett par minuter och efter det ska vi i makrillen. Klart och upplagt på tallriken. Axel, vi vill se om du är värd att vara med i Sveriges yngsta mästerkock här. Det ser ju i alla fall hittills supergott ut. Ja, trevligt. Test. För jag är nervös på riktigt. 100 gånger bättre med en makrill i tomatsås. Jag är härdad på det. Det var riktigt gott. Är du härdad? Ja, det var riktigt gott. Frågan är, alltså, detta var jättegott, men jag undrar vad man ska ha för reaktion egentligen. Ska man bara säga, vad gott det var, eller bara, vad gott. Alltså, allt känns ju överdrivet. Ja. Men det var, hur ska man reagera? När man äter vanligt, du säger man bara vad gott det var. Ja. Men man säger inte, wow vad gott det var. Det känns jättekonstigt. Wow! Titta så fint det ser ut här. Nu är det min tur att äta. Jag är hungrig. För det är mörkt ute och vi har hållit på med det här i timtal nu. Det ska vara gott det här. Har du lagt i chili där eller? Det var starkt. Det gjorde jag. Bara på din. Skojar bara. Det här var riktigt gott faktiskt. Det här kommer jag lätt göra om jag får tag på makrill. Alltså, Vi har ju massa makrill med oss. Ja, det är sant. Men alltså nästa gång jag ska äta det här. Ja, Edvin, nästa gång du ska äta det här så får du se till att tillaga det där. Jag ska göra det. Om ni tycker det här var kul, glöm inte att klicka på like. För att om ni vill se när vi har mer sån här catch and cook, för det är faktiskt gott att äta. Så jag hoppas att ni klickar på like. Prenumerera på YouTube-kanalen så hörs vi nästa gång. Ha det bra alla bara. Alltså, Edvin, det verkar som det tar mycket på att vara en hel dag på sjön och fiska makrill. Det gör. Så bara avsluta nu. Hej då!